Hej, här sitter jag med boken Var är Valle? En jävla knepig bok faktiskt. Så här är det. Valle skickar små vykort. Så här ser de ut. På varje sida och berätta vad han har för sig. Och då ska man hitta den här karjäveln någonstans på varje. Och ni ser det, det är massa människor. Och det blir ju inte lättare direkt av att det springer runt massa andra typer i nästan likadana kläder. Så man letar och letar och man, där hittar han. Nej, det var inte han, det var någon annan med en lika ful mössa. Och man letar vidare och där är han. Nej, det var någon annan med randig tröja. Och det är svårt. En knepig bok, en lurig kille faktiskt. Men så kommer jag att tänka på Säpo, Säkerhetspolisen. Deras uppdrag just nu, det är att hålla reda på en massa individer med terrorkopplingar som staten har låtit hålla inlåsta. Man grep dem för flera månader sedan, utredde dem och kom fram till att ja, de här människorna utgör ett direkt hot mot Sveriges säkerhet. De måste ut. Regeringen beslutade att jajamän, de ska utvisas. Och så släppte man ut dem i friheten. Det måste vara ännu svårare att jobba på Säkerhetspolisen än att hitta Valle bland de här figurerna. Faktiskt. Försök själv åka till Göteborg och hitta just den där speciella araben som du är på jakt efter. De sticker inte direkt ut i mängden. Det kan vi väl i alla fall vara ganska överens om. Nu lägger jag undan den här boken. De här människorna utgör ett direkt hot mot Sveriges säkerhet. Det har Säpo kommit fram till. Först grep man dem och sen så utredde man dem under tiden. Man hade ju såklart redan utrett dem en hel del. Till slut så beslutade regeringen att de här människorna måste utvisas. Och då gjorde man ju vad varje stat självklart gör. Man släppte ut dem. För det finns nämligen en eventuell hotbild mot de här människorna i deras hemländer. Hör och häpna. Tydligen finns det människor i andra länder som inte tycker om terrorister, som inte uppskattar terrorkopplingar. Så vad händer då? Jo, vi släpper ut dem. Man kan ju tänka att någon människa som bedöms hota landet inte släpps ut i landet, utan man utvisar dem. Och om man då har någon vansinnig tolkning av de mänskliga rättigheterna som säger att nej, vi kan inte utvisa de här människorna, då håller man väl dem inlåsta. Men nej, inte i Sverige. Här släpper vi ut människorna vind för våg. Eller nej, inte riktigt vind för våg heller. För de har fått en adress. Varje människa har fått en egen, eller inte en egen adress, men de har fått en adress som de ska infinna sig på lite då och då. De är fria att återgå till sitt gamla liv, det vill säga rekrytera ungdomar till muslimska våldsgrupper, planera attentat mot Sverige eller vad det nu är de har haft för sig tidigare. Så länge de tittar in på polisstationen 4 dagar i veckan, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Och det är nu det blir riktigt otäckt här. För då har det visat sig att en av hotarna mot det svenska folket har slutat dyka upp. Man kan ju bara föreställa sig chocken inne på polisstationen när mannen inte kom som han brukar göra. De hade satt på kaffe, förberett med lite bullar, en liten trevlig pratstund och så kom han inte. Vad kan ha hänt? De hade ju ingen aning. Ligger han hemma med förkylning? Borde de skicka en present? Krya på dig gåva? Ett litet kort kanske. Kanske en Var är Valle-bok som man kan roa sig med under sjukdomstiden. Men när det sen då gått ännu flera dagar så måste de ju ha tänkt att
Nej, han kommer kanske inte. Frågeställningarna måste ha varit massor. Han kan ju inte vara sjuk hur länge som helst. Han borde åtminstone kunna ha hört av sig i så fall. Varför skulle en man som anses hota Sveriges säkerhet inte lyda förmaningen att dyka upp på polisstationen? Hot mot rikets säkerhet, det må vara en sak. Men nu skymfar han den svenska byråkratin. Kan ni tänka er? Sveriges Radio som avslöjade att mannen inte har dykt upp på polisstationen. De har pratat med Säpo. Och Säpo berättar faktiskt att det är ett brott mot anmälningsplikten att göra som den här mannen nu har gjort och inte dyka upp när han ska göra det. Och därför så kan nu brott utredas. Islamisten lär ju vara livrädd nu. Rättsapparaten som har visat sig vara så stenhård. De ska utreda hans brott mot anmälningsplikten. Hjälp! Vad ska han ta sig till? Hot mot Sveriges säkerhet resulterar att han släpps ut i samhället. Vad ska de göra nu? Utvisa honom? Nej, det går ju inte. Vi kan inte utvisa honom för folk kan vara dumma mot honom någon annanstans. Så därför måste han få stanna i landet vars säkerhet han hotar. Enligt källor som Sveriges Radio har pratat med så kan det nu vara så att den här mannen har lämnat landet. Enligt Säpo vore det ganska bra, för då kan man säga att han har utvisat sig själv. För Sverige tänker nämligen inte släppa in honom om han kommer tillbaka. Allting löst. Det Sverige inte klarar av, det vill säga att utvisa en man som hotar Sveriges säkerhet, det löser mannen själv bara genom att åka härifrån. Hur har de egentligen tänkt hindra honom? Det var inga större bekymmer för den här mannen att strunta i anmälningsplikten. Det var inga problem att ge sig av ut i vida världen, om det nu det han har gjort. Vill han tillbaks till Sverige så åker han väl tillbaks. Vad ska vi göra? Ska vi kontrollera all infart till Sverige? Det vore ju i så fall första gången någonsin som det sker. Ett intressant experiment. Kan vi skydda våra gränser? Ska vi stoppa honom i tullen om han kommer? I så fall så befinner han sig ju redan i Sverige. Den svenska tullen stoppar honom. Vad händer då? Jo, kanske en representant för Sverige kommer att hälsa på honom. Kanske en representant för säkerhetspolisen. Hej, hej. Tråkigt att du kom hit. Du får inte vara här. Här är du inte välkommen. Du har utvisat dig själv. Men, så här kommer du inte in. Nu får du följa med här. Och sen så släpper vi ut dig. Så får du göra vad du vill. Så länge du inte bryter mot anmälningsplikten och dyker upp på polisstationen. De har massa munkar som ligger och väntar här nu på dig. De har inte orkat äta upp alla. Tills han då behöver ut och resa igen, för då är det bara att göra om hela proceduren. Sverige är ju tydligen helt odugliga, kan inte göra någonting mot de här individerna. Det är inte konstigt att Sverige är som ett flugpapper för islamister och allehanda kriminella individer från hela världen. Man skrattar ju åt oss utomlands. Sossepolitiker och sossejournalister brukar oroa sig för Sverigebilden. Vad ska man få lov att säga? Vad ska man få göra? Men blir Sverigebilden verkligen bättre av att vi gör reklam utomlands för Sveriges bidrag och att människor som hotar Sveriges säkerhet och folk släpps fria i landet? Om de lovar att då och då dyka upp och ta en fika på polisstationen. Nej, Sverigebilden är det inte vi inom alternativmedia och debattörer som förstör. Det är politikerna, de som styr landet eller vanstyr landet. Det är de som skapat den besynnerliga Sverigebild som vi ser runt om i världen. Den svenska politiken är ett enormt skämt. Hade jag bott i vilket annat land som helst så hade jag fan garvat med harmynt. Det hade ju varit så fantastiskt roligt att se allt det här tokerierna. Hur kan man göra så här mot ett land, mot ett folk? Men nu är det mitt land de förstör. Det är mitt folk de hotar. Och då kan jag komma på en massa andra saker som är mycket, mycket roligare.
Jag tackar för att du har tagit dig tid att titta på den här filmen. Sprid den jättegärna vidare. Vi måste diskutera det här. Vad är det för tokstollar som styr det här landet? Hur bär de sig åt? Hur kan man... Kan de sjunka lägre? Det vill jag också diskutera. Kan de komma på andra sätt att förstöra landet snabbare på? Man tycker ju någonstans att nu har de ju nått botten. Men jag har trott det förut. De hittar alltid någon liten väg så gräver de sig ännu djupare. Nåväl, det här måste vi diskutera. Så sprid filmen till så många som möjligt på alla tänkbara kanaler. Och stöd mig jättegärna genom att swisha till 073 50 90 440. 073 50 90 440. Det kan jag lova är en garant för fler filmer, kanske oftare om möjligheterna finns. Och följ mig på sociala medier. Rätt vad det är så ryker man. Man finns inte kvar på YouTube. Rätt vad det finns jag inte kvar på andra sociala medier heller. Men någon finns jag ju alltid kvar på och kan då berätta vart man hittar mig framledes. Tack så mycket för att du har tittat. Hoppas du har en fortsatt bra dag.